Är hunden från Puss? En puss då? Hunden från Puss. Hej Rosa. Puss. Puss. Hej Rosa. Hej Puss. Smeta lite mat på oss. Puss. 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 Killa näsan. Ska vi stjäla Rosa? Ska vi ta med oss henne? Åh oh, nej. Åh oh, nej. Men jag får ta Leila va? Det ska okej. Ja, absolut.